2, 3, 4, 2. Välkommen till Trolldomsministeriet. Var vänlig uppge namn och ärende. Louise Pettersson och Sara Lindqvist. För att det är så coolt. Hej! Ja. Vi har köpt godis. För att det är ju så att vi ska kolla på bio imorgon. En bio ska vi kolla på imorgon. Det ska bli kul. Och sen har jag ingenting mer att säga, så hej då! Du förlorar på livet! Ja. Det vore jättekul om du pratade om allt annat om helikopter i den här videon. Ja, fast det är ju redan förstört. Jag vet, men om du inte nämner någonting. Men vi gjorde ju det i början. Jag vet, men om du inte gör förutom det. Men då har jag inget att prata om. Det här är en bok som väldigt många tycker om. Jag vet inte riktigt, jag hade läst den, jag vet inte riktigt vad den handlar om. Men uppenbarligen så är den väldigt populär eftersom det säljs väldigt mycket av den. Det var nu. Den är ganska fin, den är röd här och på baksidan är ett slott. Ett slott där. Ja, här är en skiva. Ett band som heter någonting. Den ser bra ut. Det är en hand här. Mm. Det här är en slips. Jag kan knyta en slips. Får jag knyta? Nej, det får jag inte. Får jag knyta upp den? Ja. Mm. Nu ska jag visa hur man knyter en slips när man får svårt att knyta upp. Men så här tar man på sig den. Ska vi ta något mer? Mm. Så här. Så finns det en liten korv här bak som man drar i. Så. Här är en pinne. Ja, vad kan jag annars berätta? Ja, på kören började vi sjunga Lucia-sånger. Vi valde även Lucia. Det blev... är det hemligt förresten? Nej, jag tror inte det. Frida skrev på Facebook. Men det är rätt ointressant. Jag vet inte vad vi gör. Det är en väldigt utsatt situation. Nej, inte hårspray. Det är inte hårspray, det är hårfärg. Den är bakom dig, den är framför dig, den är på sidan, den är överallt. Yeah! Yeah, inga fel. Hejdå, Sara.